såna här ärtsvänning som man inte får av när fingrarna blir svullna när det är. Att det som han brukar öl eller också han suger på någonting. Han har tagit med sig sina bongos idag. Han tänker spela ett bongo till en sol och fel. Det är hans ögonblick ikväll. Så jag hoppas att ni alla applåderar riktigt gött efteråt. Han gör det faktiskt bra. Och vi ska alla hjälpas åt att räkna in den i det här solo. Är ni med på det? Är ni med på det? Okej, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.